Ser du skorstenen upp i skyn där? Bakom trädet. Den sticker långt upp. En slags stens... Fan, det ser så sagolikt ut med den här muren. Knotiga träd. Fan vad vatten det kommer från taket. Ja, jättemycket. Spännande, jag hoppas det var något gött. Ja, Är det en disk? En disk plåtis en disk. med såna här grejer på sidan. Ciao baby, kommer vi med våran diska bilar? Kan de prata med varandra diskarna? Mm. That's a surprise. Nu ska vi faktiskt gå in och kolla den här restaurangen här vid vägkroken. Jag tror det är Vägverkets där. Är det Vägverkets där eller? Ja, det här är väl det i alla fall. Ska vi se om de har någon god lunch där inne. Ja. Ja, den är jättesmussig. Ångersjön, öppet torsdag till måndag 11-17. Mat, fika, kaffe, läsk med mera. Välkomna Mats och Linus är det som håller till här. Det är ett fint gammalt ställe tycker jag. Ja, det ser jättefint ut. Ångersjöns mat- och vildmarkscamping. Det är camping står det. Jaha. Den är låst. 11 var klart. Men hon är ju 11. Dra till, är det låst? Det är ju folk där inne. Nej, de hade inte öppet idag för de hade problem med miljö och hälsa. Så att, ja det vill man ju inte in och äta heller då så. Ja, jävla märkligt, men jag blir förbannad för man kan ju inte ha skylten ute när man har stängt. Då får man, det är ju det första man får göra, får du ta bort skylten då. Jag får en bit papper bara då. Så jag sa faktiskt, för det var folk där inne så att jag sa knacka på så de fick komma och öppna så jag sa till dem, ni kan ta bort skylten. Vi var ju faktiskt här igår redan och bestämde oss för att vi skulle äta här idag. Men då sa han att de hade problem med miljö och hälsa så det var ju gott att vi inte gick in och åt det. Och vad har hänt nu då? Jo, så här ligger det till. Vi har lämnat Långvinds bruk och vi skulle ju checka lunch där på den här restaurangen som låg vid E4 så jag visar er. Men det var ju stängt då. Så vi åkte vidare till Söderhamn och så gick vi på Stadshotellet och så åt vi buffé där. Och de hade lite av varje, ja det blev blandat på min tallrik. Jag åt fisk med remouladsås och potatis och så åt jag lite stekt fläsk med löksås och det blev nog lite pepparsås på den stekta fläsken också. Och det blev pannkaka med sylt och grädde och ja, det var ju gott som fasen. Och sen så åkte vi hem och fyllde på vatten på husbilen här. Så nu har vi lite mer vatten så ska vi testa duschen också. Så vi ska duscha i bilen. Och det är ju inte fel att ha testat allting ordentligt och så. Och så åkte vi iväg till Willys och så har vi varit och handlat nu. Och nu har vi åkt hem igen för nu kom vi på att vi skulle ha lite rödvin utifall. Vi har vittvin och vi har några få öl i bilen men vi sa att vi kanske ska ha lite rödvin också för vi eventuellt får vi besök. Vi ska i alla fall till Axmar brygga då, jag tror jag har nämnt det innan här. Det är julmarknad där men vi ska inte dit förrän på lördag. Så nu ska vi åka ut till Stenö tror jag. Och där ställer vi oss på, det är ju en stor camping men vi ställer oss faktiskt vid sidan om för vi ska ju bara stå över natten här nu och så kan vi rasta hundarna där och så vi ställer oss där på en parkering och imorgon vet jag inte var vi ska stå men det får vi se, det blir huvudvärk imorgon istället så nu väntar jag på Carola. Så ligger det till för tillfället. Kolsvart är det ute också, fan vad fort det mörknar, klockan är bara strax efter 3 och det är kolsvart. Men så är det här uppe.
Nu har vi... Nu har Carola hittat någonting ute i skogen, så vi är faktiskt på väg ut i skogen. Jag är lite osäker på om det är rätt eller inte, älskling. Ja. Det kan väl inte jag veta, det är Park for Light som säger det. Klart att det blir lite ansträngt kanske när man ger sig ut i skogen med en splirrans ny bil som bara har gått 150-200 mil. Det kan väl inte jag veta, det är Park for Light som säger det. Behöver vi vända blir det lite speciellt. Men om du tar upp Google Earth så ser man... Nej, men det kan ju vara inte den på telefon. Sväng höger. Här kommer vi skrapa i grenarna. Det är inte så kul. Hur långt är det kvar nu? 80 meter, 300 meter. 300 meter. 300 meter, det är rätt långt. Jag vet inte vilken väg det ska vara. Nej, det känns inte bra. Du måste ju köra framåt. Kan du lägga från den jävla kameran? Men man måste ju säga att Park for Night, det ska man inte lita på. Det var ingen mening att fortsätta in i skogen, så vi hamnar inne här på Stenö havsbad och camping. Jag ska bara se vad det står här. Vi är ute i området Ring. Det tror jag inte de är nu. Här är nog görstängt. Om jag förstår det hela rätt. Men de har sån här bokning man bokar med drop-in här. Så det får vi ta. Titta vilken fin bricka Carola har köpt här. Så man kan ha lite ost och kex och grejer på. Och så köpte hon en älg också. Och sen har hon köpt några bladverk med belysning som vi ska ha fram på instrumentpanelen. Får vi se vad det är för någonting. Ja, det blir tillfälligt så. De ska inte vara det egentligen. Lucia-tåget ska ju tändas med. När fröken har fått bort alla sina tomtar och lampor och grejer här, så ska jag göra ordning min lilla datorhörna här också. Älskar du mig? Ja då. Kan jag få en puss? Jag älskar dig mer än tomtarna. Nej, men jag provade ju det att sitta och jobba här och det funkar faktiskt ganska bra. Måste jag säga. Det är det jag gillar, jag har ett separat tangentbord och det är lite svårt. Hade man haft en liten hylla här och lagt tangentborden på, det hade det varit dunder. Och så datorn här uppe. Men det funkar ändå. Men det är ju så, ska man ha tangentbordet i knät så blir det lite speciellt. Men det är jättekäckt att kunna ha det så här och inte belamra bordet där bak. Så har man grejerna här. Sen när vi tar ner sängen, då är det bara att trycka ner datorn. Jag har ju den på en speciell grej som man kan trycka ner den så här. För att här är det ändå 20-30 cm mellanrum från sängen när den är nere på lägsta. Så här ser det ut. Min lilla datorhörna. Mus, tangentbord, dator, hörlurar, lite belysning och så är allting perfekt. Sitter jag här i lugn och ro. Flyttar du på slingan nu? Jag tänkte sätta den i duschen. Och nu ska vi fika där borta. Så, lite mys där. Det var ju bra att vi fick tanka lite vatten hemma. Fast jag har ju lust att utnyttja möjligheten att tanka här. Man betalar massa pengar. Jag visste inte att vi skulle hamna här. Jag hade mina aningar när det började krångla med allting. Då tänkte jag, vad fan håller vi på med? Dumsnåla till och åker fast i skogen. Inte dumsnåla. Jo, fastnar i skogen bara. Inte vill betala för Men det hade ju varit mysigt om vi kom fram där i skogen. Om det hade varit lite bättre väg. Men jag tvivlar lite på att det var rätt väg. Nej, det var den vägen. Men alla var inte så här höga husbilar. Men det var ju spännande ända tills du inte ville vara med längre. Ska det vatten? Ska vi testa ett nytt kaffe idag?
Jag tror inte vi har haft dem förut. Det ser ut som praliner. Ser ut som praliner, det är jättegott. Ganska mysigt när det regnar ute. Vilken taskig vinter alltså. Det är som västkustvinter det här. Nej, det är som en... Västkustvinter. Regn. Vi är inte på västkusten nu. Nej, men det är sån vinter här nu, fattar du väl? Nej, Så här är det där. så här är det här också. Nej, det är det inte. Förra året hade vi snö. Nej. Det var på julbord, då var det Det var, skitmycket snö. Det var den 6:e. ja, det var skitmycket snö för en vecka sedan också. Vad ska vi ha? Ska du ha pippiklocka? Eller vill du ha en... Vilka pippar man får. Ja. Lite många. Pökar du Alice? Ja, biter henne lite också, eller honom. Biter han. Och den här har stått här, den har vi inte tänkt så mycket på. Ja, jag har ju lagt täcke där. Jo, vi har lagt täcke för att vara säker. Det får vi göra ett tag till. Men den åker ingen vart. Förrän olyckan är framme så att säga. Då lär den lossa. Ja, man vet aldrig riktigt var man hamnar när man kollar på Park for Night och så ser man någon plats som man tycker är trevlig och så drar man iväg efter Google Maps. Rätt vad det var så var vi ju inne i skogen ner mot stranden liksom. Och det är klart att på sommaren när det är torrt och fint så går det säkert en väg att köra där. Men jag gick ur bilen och promenerade bort i strålkastarskenet och då var det ju jättestora sådana här vattenpölar. De var ju fan 30 meter långa, jättemycket vatten i. Och vi har precis varit och tvättat bilen. Och jag kände, och sen så var det trångt och det var träd som stack ner på vissa ställen. Nu fick du brutit av några grenar där för så att vi kom tillbaka. Som tur var så bestämde vi oss att vi backar och åker ut därifrån. Så Carola gick ur bilen med ficklampa och via den här backkameran är ju bra alltså. Så kunde jag ju ta mig ut längs den här grusvägen och backa oss ut därifrån. Så det gick jättebra. Men det är lite lurigt när man kör in på sådana vägar på kvällen när det är mörkt och sådär. Och nu står vi på Stenö camping istället då. Tanken var att vi skulle frikampa för det är kul att testa det och det här kostar det 240 kronor. Men frikampar man så får man använda gasol och då går det ju en 100 i gasol nästan. Man kan säga att det kostar 140 spänn att stå så här och för vi sparar ju med elen här då 240 och så betalar vi inte gasolen istället som det hade gått om vi hade frikampat. Så. Men det är rätt käckt när man har el och man kan slösa bäst man vill så att säga. Så nu är värmen på för fullt och jag känner att det börjar komma upp värme här. Ja, gör det. Jag fryser inte nu. Nej, det går ganska snabbt. Vad är det? Är du arg? Ha? Vad är detta? Ta nallen då. Är hon tråkig? Nallen börjar bli tråkig. Hon hjälper aldrig till. Nej, det är ingen skön nalle. Vi har ju börjat med våra adventskalendrar ska jag säga. För Carola har ju en egen. Hon har ju en med bubbel och jag har fått en av henne med bira i. Och idag är det den 4. Så att nu har jag öppnat min 4 här. Nummer 4 står det där. Och i den var det en paradpilsner Mellerud. Så den ska jag ta in nu. Och så ska vi öppna Carolas vad heter det, Galanti Gouvet Privata. Det är rosébubbel. Väldigt rosa. Laxrosa. Så smakar det först. Ska jag smaka först? Åh, den luktar godis. Det är söt. Extra dry står det. Ja, det luktar lite torrt nästan. Men jag tyckte det luktar Jo, godis. men det går lite bubblig då. Det var god. Den var god va? Det var inte söt. Lika spännande varje dag blir det faktiskt. Ända fram till julafton. Det ligger andra i korgen. Ja. Vilken gul färg. Det ser ut som honung nästan. Gjorde en liten bludderkrona på Lite också. löddrög. Nästan lika fin färg som du har på din. Ja, det var en jäkla fin färg. Det såg också klart ut. Det var lite mer bondgårdslukt på den. Luktar det laggård? Ja, Nej, men vadå bondgårdslukt? ja laggård ja. Den ska jag ta med mig och gå och sätta mig på min lilla hörna. Ja.
Nu skulle du ha haft en sån här magnetlapp och klistra fast där borta så du inte slår ner det. Nu är vi färdiga här i Stenö. Man måste försvinna härifrån klockan 12. Annars blir man förmodligen instängd för det är en bom där. Så nu ska vi utanför bommen. Sen vet jag inte riktigt vart vi ska. Vi tvättade ju Frankie igår och det blev ju ganska stor skillnad faktiskt mot innan för den var jättesmutsig. Och den här tiden när det är lite plus och blött och fan vad smutsigt det blir. Det är helt sjukt. Bilarna blir ju svarta bara på kort stund. Så man ser faktiskt, vi har bara åkt några kilometer från tvätten. Man ser ju nere vid trösklarna att det börjar bli smutsigt igen. Men för övrigt är den fortfarande vit och fin tycker jag. Så att det var gött att få tvättat lite. Den är lite smutsig på ena sidan. Jag säger, det har jag fan missat. Det måste jag ha missat med borsten. Och även där bak. Det var dåligt gjort. När man står på en ställplats camping då ingår det här faktiskt. Men jag tror den här maskinen hänger på många samvete tror jag för att vem som helst kan använda den utan att betala någonting. Däremot står det för övriga så är priset 75 kronor och det betalas i receptionen. Tycker jag är lite dyrt för att tömma toa, tack. Men som sagt var, det var bara att trycka på start och så välja vilken tank man har. Och så stoppa in den och trycka på start igen och så funkar det. Det här är en jäkla fin kyrka som ligger här i Sandane. Den är jättefin den kyrkan. Men här finns faktiskt en lunchrestaurang här så vi ska kolla om det är uppe. Jättefint det här gamla huset, eller de här gamla husen skulle jag säga. Och så ligger den fina kyrkan där borta med. Får jag se om det är uppe. Nej, det var... De höll på att förbereda för morgondagen. Och då kommer det vara jippo för barn och familjer och så. Alla är välkomna så ni kan komma också. Men de har ingen lunch där nu på vintern. Det börjar till våren eller sommaren igen. Och så började han fråga om husbilen. Bor ni i husbilen? Jag har också husbil, sa han. De var gamla de två, det var äldre människor. Jag hade mest tänkt bara att jag ska ta. Ja. Jag ska vi åka bort och ställa oss i hamnen? Ja, vi gör det. Vi kommer ner hit. Googla lite. Se om vi hittar något trevligt ställe att stå på.
en ställplats, men jag är inte säker på att den fungerar på vintern eftersom det står båtar där. Vissa platser. Kan inte stå där. Och en redan is. Här brukar det vara platser. Det brukar en plats där borta. Så kanske det är en plats. Mm. Vi backar in här. Det är bra uppifrån. Det är mycket bättre än där vi hade i förra tiden. Alltså. Det var så förvirrande för det var så mycket rutor. Det var en ruta för varje kamera liksom. Jaha, men det går att få här också. Det kan man Men det ändra. var otroligt förvirrande. Ja. Ja. Och varför plockar du ut mig nu för? Jag funderar på om jag ska ta och redigera en stund till då. Men ska vi ha en kopp kaffe till eller? Ja, jag ska fixa det. Så, nu drog jag i byxan så jag gick sönder. Ja. Fattigt. Ja. Det är fattigt nu. Ja, faktum var att här nere i den här hamnen så hade vi faktiskt kunnat stå till imorgon, för man står jättebra här. Men vi ska till Axmar imorgon, var meningen. Vi har bokat en plats där. Men nu läste Carola att det var blixthalka på väg till bland annat Gävleborg. Ja, det var ett jättestort område. Det var flera olika län som kommer drabbas av blixthalka från och med i natt. Och då kände vi att fasen då åker vi till Axmar idag. Och de har 2 ställplatser där. De har en ställplats för 100 kronor utan el, så vi tar den i natt. Och så ska vi ha den andra imorgon. Den andra är ju nere vid restaurangen. Så nu har jag suttit och redigerat i 2,5-3 timmar tror jag. Eller 2 timmar, 2,5 timmar i alla fall. Nej, det är nog fasen mer, för vi har varit på 2 ställen. Jag har satt och redigerat det med. Och jag har suttit och redigerat jättemycket idag. Men nu är jag färdig, så nu ska det bara laddas upp. Och vi har tagit oss till Axmar. Fast vi står inte nere vid Axmar brygga, men vi står här uppe vid kaféet. Där finns en ställplats. Men det är ju december, så nu ska vi ta våra adventsgott och dricka, tänkte vi. Carola har sin Prosecco adventskalender och jag har min ölkalender. Så nu ska vi se vad det är i dagens kalender. Ja, vi har en liten plutt som gottar till det. Ligger du gott där, Putta? Ja, ligger gott där. Och här har vi Carolas goda bubbel. Och så har vi min här, och jag vet inte vad det är den. Det är nummer 5 idag. Ska vi se. Trollar vi fram den här. Oj, det var ingenting jag känner igen. Starköl 4,8%. Sleepy Bulldog Pale Ale. Det blir spännande, älskling. De är ju vanligt. Det luktar lite rengöringsmedel. Ja, det brukar vara jättegott när det luktar rengöringsmedel. Får jag smaka idag med? Den var god. Den var nog fast den godaste hittills. Ja, tycker jag. Kanske bara att det är fredag. Ja, det kanske... Ja, det är fredag idag. Ja, det är ju därför. Det var lite blommigt. Den här var lite mörk träfärgad.
Eller vad man ska säga. Den passar med inredningen. Samma färg som inredningen. Vi har 22 grader där inne och gasolen jobbar på fint. Jag har ju suttit där fram och redigerat nu i passagerarstolen, alltså på det bordet som är bakom. Och sen precis under fötterna så är det galler där värmen kommer upp. Så man sitter jättebra där och redigerar. Det funkar jättebra faktiskt. Marknad idag och vi har ju bokat en plats på ställplatsen nere vid Axma brygga, så vi ska åka ner dit. Och då kan vi använda faciliteterna, toaletter och sånt som är där också. Här uppe finns inga toaletter på den här ställplatsen, men det här är ju en ställplats som vi står på nu. En stor jäkla grusparkering bredvid kaféet här borta. På förmiddagen idag ska Sweden Glamper komma förbi här också, så vi ska heja på varandra lite grann. De är på genomresa, de ska norröver. Och de åker förbi här, så de tänkte komma förbi och bara tjingsa lite. Så det är jättetrevligt. Så jag vet inte riktigt när de kommer. Men så tänkte vi, då åker vi ner dit och så rekar vi och ställer oss på vår plats. Och så kan vi tala om var de ska stå någonstans och så. Och så ska vi väl gå på marknad senare idag. Det regnar och 5 plusgrader. Så att det har ju varit lite mildare i natt. Det har inte... Gasolmätaren stod på 54% igår klockan 4 tror jag, eller någonting sånt där. Och idag nu då klockan 10 så stod den på 41%, så det har inte gått speciellt mycket gasol i natt. Men vi kör ju kylskåp och värme och alltihopa. Så nu har det rättat till sig lite. Är det en bit över, alltså en bit upp på plusskalan så att säga, så drar det inte riktigt lika mycket. Sen så kan man ju köra den på nattläge också. Det gjorde vi förra natten. Och då drar det lite mindre. För det behöver inte vara 21 grader inne på natten. Det räcker ju med 18. Så då kan jag tänka mig att man sparar lite gasol också faktiskt. Så jävla hög. Glömde jag filma när vi körde fram här vid Axma brygga, men nu är vi i alla fall framme och hamnar bredvid ett par som vi träffade här förra gången vi var här, men sen så träffade vi dem i Spanien också och de verkar stå här nu igen. Det är 3:e gången vi stöter på dem. insåg
helt plötsligt att jag måste ha tagit fel adventskalenderpresent. För det står den 7 på den. Och den 7 innehöll Småland idag. Och den har jag snart gjort slut på. Men den var jättegod, Småland. Men den skulle jag haft imorgon egentligen. Så att jag har tagit fel när jag tog med mig hemifrån. Och nu har vi haft besök av Patrik och Micke på Sweden Glamper. Det var jättekul. Satt och köta här i husbilen en bra stund. Mycket att prata om. Och sen så promenerade vi tillsammans upp till julmarknaden som var här uppe i det gamla järnbruket. Och det var jättetrevligt. De hade grillar igång inne i järnbruket så det luktade och rök där inne. Och så var det fullt med utställare och så satte vi oss på en servering där uppe på loftet och så käkade vi, jag tror den godaste gulaschsoppa jag någonsin har ätit alltså. Den var fantastiskt god med mängder av rejäla köttbitar i. Oj, vad mycket kött det var i den. Det var riktigt gulaschsoppa eller? Ja. Sweden Glamper är med oss idag. De går här bakom. Nu ska vi gå på lite julmarknad och se vad de har för trevligt där. Det finns säkert någonting som Carola blir intresserad av. Ja, här är faktiskt lite snö här. Så, men det är inte tillräckligt med snö för att skapa lite julkänsla, det vill jag inte påstå. Samtidigt så silar regnet ner här också. Well, that wasn't really part of the plan. All right. Silent night, holy night. Och det luktar här inne. Ja, de eldar ju här. Här kan man köpa fina skärbrädor. Jag hade arbetskamrater en gång i tiden som höll på att göra skärbrädor i parti och minut. Hittar du hundar? En tax. Det är den här ugnen där de gjorde järn för. Det var en skorsten upp igenom där. Jäkla häftig byggnad alltså. Det är en rejäl byggnad, högt i tak. Ni ser skorstenen här med järnbanden runt liksom för att hålla ihop alltihopa. Så jäkla häftigt. Oj, vad mycket kött det var i den. Det var riktigt gulaschsoppa eller? Ja. Svenskött är grymt av det. Mm. Ja, det brukar vi koka och koka mycket på en gång. Det var så. Alltså det var trevligt. Vi promenerade omkring där uppe och tittade på vad utställarna hade. En av utställarna stod och sålde fiskeprylar, små rullar och spön och sådana här grejer. Och helt plötsligt frågade de mig om jag var nöjd med den nya bilen. Då var det följare. Ja? Ja, vi har åkt hit för att kolla på julmarknaden. Ja, där var vi förra året. Det är för små fiskar. Nej. Inte? Stora regnbågar och rödingar. De är rullarna. Ja, men de här får ju regnbågar på. Ja, men jag tänker de är så små. Det är vimpelsvamp. Ja. Ja, är du härifrån? Falun. Från Falun? Jaha, ja. Så att det var kul, stod och pratade en stund med dem. Och
Det smattrar på taket. Så det är sämsta tänkbara julvädret. Det är ingen julstämning överhuvudtaget. Mer än det lilla vi försöker skapa här inne då. Men det är så jäkla tråkigt väder. Det är 5 plusgrader och spöregnar. Så det är lite synd. Men vi har det mysigt här inne, eller hur? Tycker du det? Det tycker jag. Var din bubbel god? Den var lika god som alltid. Ja. Vi fick en liten tomte utav Micke och Patrik där som hängde på en flaska bubbel som vi fick också.